Den som tog dekorationerna nådde jättehögt. Så det behöver vi också. Kom igen, mot uggleglidaren. Tjejen. Grymtande geckos! Hon tar ju alla julklappar! Ja, men det är ju jul imorgon! Ingen kommer ha någonting att öppna! Måntjejen! Ge tillbaka julklapparna! De tillhör inte dig! Glöm det, pyjamaspaketet! De är mina! För julen är till för mig! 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 Men om vi kan ta månbrädan skulle hon ju inte kunna nå skorstenarna. Bra idé, gecko! Vi drar! Jag får ner henne på marken. Ugglevingar! Malar! Uggli, se upp! Wow! Bort, Gecko! Flyg bort månbrädan från Måntjejen! Men... jag har aldrig åkt på en månbräda förut. Jag kommer inte klara det. Va? Ugglis, vi behöver din uggleblick för att hitta Romeo. Sen, dina flygtrick för att se till att han inte ser mig eller Gecko. Uggleblick! Där är jag! Okej, Gecko. Jag smyger mig på labbet underifrån. Du gör det uppifrån. Sen tar vi kontroll över labbet innan Romeo ens vet att vi är där. Supercat Paul! Måste ha varit vinden. Kapppojken hoppar som en panter upp på det isiga röret och klättrar upp med sina super... Oh! Med sina super... Ah! Inget slår kapppojken! Varför tog det så lång tid? Stackars kissekatt! Försvinn från mitt källklapp nu! Kapppojken, se upp! Det är kallt! Jag kan inte röra mig. Släpp mig ut härifrån, Romeo! Ugglis, jag tror nog jag kan stoppa Romeo. Kolla! Inte nu, Gecko. Gå tillbaka! Kattbojken, vad kan vi göra? Oroa er inte för mig. Romeo kommer undan. Fort, stoppa honom! Har ni svårt att hänga med, va, pyjamashjältarna? Ja, vi kanske är superhjältar, men just nu är kattpojken ett superisblock. Stoppa den stora roboten i lilla kissens framfart. Bind fast dem nu. Ingen fara, min flashflip räddar er. Men det är inte ens en riktig superhjältegrej. Det finns bara i serier. Flossy Flash! En kick och crash! Skynda på, Ugglis! Dags att slänga dig i återvinningen, robot! Nej! Släpp mig nu! Nej! Vilken värdelös flashflip! Ugglis, är du okej? Okay? Ja, men förlåt mig. Varför försökte jag vara Flossy Flash? Jag är Ugglis. Nu kan Romeo ta stadens mest värdefulla böcker. Jag har dem redan! Och snart är de fulla av bilder på mig! Fort! Stick efter dem! Vi kommer efter i kattbilen! Okej, den här gången använder jag mina ugglekrafter.
Det är dags att bli en hjälte! Varför behöver hon sin Flossy Flash-bok? Uggleblick! Okej, en liten fågel viskade att ni är... där! Kattbilen, göm dig! Bra timing. Här, gå bakom de här två träden och spänn dig hårt. Nära marken. Om vi ska kunna stoppa Romeo kommer vi behöva stoppa hans robot först. Men nu då, Ugglis? Nu ska den fantastiska Ugglis använda sina egna superkrafter. Först, superugglevingar! Sen, uggleblick! Woho! Titta, Romeo! Än har du inte tagit min favoritbok. Va? Ta den, robot! Du måste försöka bättre än så. Men nu så har jag en plan. Om den ska funka måste jag vänta lite. Det är dags att vara en hjälte! Ja! Jag vet att ni är där inne, pyjamashjältarna. Men inte länge till. Fort! Vad har du för plan, Ugglis? Vi ska stoppa tåget för gott. Och vi ska göra det tillsammans. Kattpojken, du hoppar upp och tar tag i lite grenar. Gecko, du kryper ner bredvid spårutläggaren. Okej, Ugglis. Sen är det min tur. Jag flyger ner grenarna till dig och du kan köra in dem i spårutläggaren och stoppa spåren. Utan spår kan det här tåget aldrig fånga Romeos labb. Bra plan, Ugglis. Jag tror det funkar. Så länge jag väntar på att ni två gör er grej först. Kör! Jamaskjältar! Oj. Kom ihåg, Ugglis. Ta det lugnt. Din tur, kattpojken! Jag bara, du vet, väntar. Ja! Okej, min spårutläggare! Mer räls! Mer räls! Superkatt! Min tur. Lugnt och försiktigt. Bra gjort, Ugglis! Va? Sluta era pyjamaspack! För sent, Romeo! Gecko, stoppa den där spårutläggaren! Nej! Nej, nej, nej! Ha! Nu ska jag fortsätta att fylla tanken med mer mål. Molnkraften! Gör mera mål! Och stoppa ner dem i tanken! Hjälp oss! Jag kan göra det! Jag hatar att bli blöt, men inte lika mycket som jag hatar att svika mina vänner. Det är dags att vara en hjälte! Superkattbarn! Jag kommer, pyjamashjältar! Snabbare än blixten! Oj, den fantastiska kattboken springer under månen! Oj, och får de alla att följa efter honom! Va? Vänta! Vad håller du på med? Om jag ska bli blöt, måntjejen, ska du det med. Åh! Oh, jag blir våt! Oj! Stopp! Stopp! Nu måste jag bara få tillbaka allting. Men! Ja, det funkar! Oj! Gecko, fort! Hjälp mig bli av med molnen i tanken! På väg, kattbacken! Supergecko-muskler! Vi gjorde det! Alla moln är borta! Och vi räddade solskenet! Ge tillbaka den där! Nej! Jag
Jag börjar få till det nu. Nej, det gör du inte. Varje gång du studsar så... Men vad gör du, din konstiga kissekatt? Kattpojken, låt mig få ta dosestiltan. Jag kan stoppa Romeo med den. Nej, Gecko. Bara jag. Kattpojken. Okej. Om du inte låter mig ta dosestiltan så tar jag jetpacket istället. Nej, Gecko! Och försiktig! Jetpacket är verkligen farligt! Nej, men... Får inte ha sönder mitt jetpack, din lopande ödla! Åh, nej! Nu kan Gecko verkligen göra illa sig! Han borde ha fått använda dosestiltan! Kattpojken! Yeah! Ingen fara, Ugglis. Jag ska befria dig. Oj! Oj! Äntligen! Superugglivingar! Oj! Hoppsa! Det är ganska svårt att... Ha! Äntligen har jag mitt jetpack! Nu kan jag börja ta över världen! Okej, ska jag börja med min skyslämskrapa? Eller kanske pressa tronen? Åh, vänta! Jag skulle ju använda stankpuffaren! Jag är fantastisk! Men vad ska vi göra nu? Jag har en idé! Verkligen som att vi ninjor gör de där starka grejerna bättre än ni. Ingen fara, Gecko. Vi fixar det. Nej, jag klarar det. Vill du ha någon stark person att träna med, nattninjan? Då kommer jag nu! Men snälla. Jag besegrar dig med ett finger. Det här! Superminininjor! Ta honom! Vi kommer! Oj! Gotcha, gotcha! Titta! Ett helt nytt sportredskap! Lägg ner mig! Bra gjort, mininjor! Och ni blir ju starkare och starkare! Snart kan ni besegra alla i hela världen! Utom mig, förstås! Wow! Gecko! Är du okej? Nej, jag klämde till allting nu. Jag ville bara visa hur stark jag var. Men det vet vi. Nu får vi aldrig tillbaka sportutrustningen. Jag borde ha låtit er hjälpa mig. Nu är superminininjorna så starka att ingen kan stoppa dem. Och särskilt när de håller ihop. Såklart! Minininjorna är starkare när de håller ihop. Men det är vi med. Det är dags att bli en hjälte. Och jag har en plan. Jag har kollat som Gecko sa och jag hittade det här gamla trasiga hopprepet. Du? En trasig cykel. Men det är allt. Jag har en trasig badboll. Kom igen! Kattpojken, att flyga den där är inte så lätt. Spelar ingen roll. Jag måste hinna ikapp Ugglis och bli sams. Oj! Min flygödla! Men vi alla mår hår! Nu ska jag få tillbaka min flygödla och fånga mig en lite flygande kissekatt också! Håll ut, kattpojken! Jag hämtar hjälp! Ugglis! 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 Ugglis!
fastnat. Jag tog flygödlan för att hinna ikapp dig för att se till att vi är vänner. Men nu har Romeo kontroll över den igen. Det är klart att vi är vänner. Åh, det här är mitt fel. Vi skulle blivit sams förut. Blä, usch, vem bryr sig? Det är okej. Men det är inte lika roligt utan en liten kattpojke. Men jag kanske kan krypa er mini-ninjor också. Va? Sluta nu! Du vet ju inte vilka som är rätt knappar. Och du kan inte rikta krymparslangen. Det kan jag visst. Inte. Joho! Er tid är ute. Ge oss den där krympaslangen, skurkar. Krymp den där lilla fjärde hjärnan. Och ta den där ödlan, mini-ninjor! Hjälp! Förbered er på att bli små pyjamashjältar! Ugglebick! Håll er på med! Det är något som kittlar mig! Ja! Tjoho! Jag är stor igen! Supergecko-muskler! Ja! Mini-ninjor, ta krymparen! Det kommer att ordna sig, Ugglis. Vi har dig nu. Kattpojken, Gecko. Förlåt mig. Jag ville bara att ni skulle se hur bra jag är på fotboll. Ja, men det vet vi, Ugglis. Och det skulle vara ännu bättre om du passade bollen. Ni har rätt. Det är en lagsport. Och vi är också ett lag. Dags att bli en hjälte! Vi måste få ut Ugglis ur den här månbollen. Vi kan smälla den med någon slags jättestor spetsig sak. Vad tror ni om flaggstången utanför museet? Gecko, du rullar bollen. Kattpojken, du går först och guidar honom. Var är det där pyjamaspacket? Den här vägen, lite vänster. Se för gatlyktan. Aha! Månboll, kom tillbaka hit! Nej! Men, varför har vi sagt att ni är? Det är månkins månmagnet! Den är för stark! Jag vet! Vi måste vara ett lag! Gecko, använd dina supermuskler! Kattpojken, använd din superfart! Och jag använder min ugglevingvind! Ja! Bra jobbat, pyjamashjältar! Dumma grej! Och nu spräcker vi månbollen! Supergecko-muskler! Nu rullar vi den här så fort det går, laget! Ja! Vad håller ni på med? Nej, nej, nej! Ja! Blommor! Men vi har inga. Inga problem! Superkraftfart! Ni ska inte peka finger mot mig. Ni ska göra som jag säger. Typ, ta dem! Va? Okej, pyjamashjältar. Dags att få hem de här fjärilarna. Försiktigt. Hallå, fjärilar. Vill ni flyga med mig? Vi flyger hit då! Kolla mina färgfjärilar! Kom igen! Jag ska visa er dem! Va? Är det så ni vill ha det? Snällt och gulligt! Precis, måntjejen! Och nu ska jag prova det också! Förlåt mig för förut, fjärilar! Men jag har tagit med så många blommor jag kunde hitta! Här! Snälla, följ med oss! Precis! Bra gjort, fjärilar! Tackar! Va?
svarar på ta dem. Nej. Jag sa ta dem, era valätna malar. Hej malar, följer ni också med? Ja, det vore trevligt. Ja, jag lovar att vara snäll mot er. Nej, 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 nej! Nu har jag inga hjälpredor. Det är orättvist. Kolla, jag tycker nästan synd om måntjejen. Redo? Redo! Må den bästa superhjälten vinna! Kolla in mina superflyga moves! Snyggt! Men kolla in mitt superradlig grepp! Det är väl inget mot mitt superkatthopp! Men hör! Men det är ordet vi! Dags att lägga korten på bordet. Superkatt fart! Supergecko muskler! Men det där är inte heller rättvist. Superkatt fart! Det är så där man vinner. Mina superhjältemus var definitivt bäst. Aldrig. Mina moves är mycket coolare, så jag vinner. Jag tycker mina superhjältemus var bäst, så jag vinner. Igen! Ingen är lika bra som mig. Jag är vinnaren Ugglis. Va? Gecko? Kattpojken? Kattpojken! Släpp ner dem! Nej, måntjejen har dem. Åh, om jag inte hade försökt slå dem hade vi fortfarande varit tillsammans. Men! Dags att bli en hjälte! Se hur snabbt mina malar samlar ihop allt mitt byte. Du måntjejen, dina malar är bra. Men jag slår vad om att de inte är starka nog att hämta den största leksaken av alla. Den stora T-rexen. Va? Enkelt. Jag låter dem bara jobba tillsammans för att ge den till mig. Sluta din kollriga katt. Dags att droppa in. Var inte löjlig, du kraschar. Om inte, det är ett nytt trick. Och det är... Wow! Wow! Ah! Wow! Ugglis! Ingen fara, jag är okej. Jag är trött på bara en pyjamashjälteröst. Dags att få alla tre. Nej, jag tappar min röst. Han tar våra röster också. Betyder det att geniet Romeo har alla våra röster nu? Det är för att han är så fantastisk. Men det är inte vi. Utan våra röster kommer vi aldrig kunna arbeta tillsammans för att slå honom. Allt bara för att Gecko inte tog tillbaka sin röst när han kunde. R-O-M-E-O! Romeo! Åh, vad sa du, Gecko? Åh, du tror att det är dags att bli hjälte. Det kan du glömma, din rysliga reptil! Tänk vilka elaka saker jag kan göra med de här rösterna! Och pyjamaspacket kommer få skulden! Och det här är ännu mer genialiskt än jag trodde! Va? Varför har jag stannat? Det kanske är något fel på motorn! Rasten är slut nu. Vidare till nästa inspelningsplats. Jag kan inte jaga efter nattninjan och rädda Ugglis och Gecko. Han lurade mig. Aj, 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 aj.
Elis hade rätt. Att bli arg hjälpte inte. Särskilt inte att bli arg på henne och Gecko. Dags att bli en hjälte och hålla huvudet kallt som Mäster Fang. Oj, fel väg. Vilda baron! Hjälp oss! Kom igen, kattpojken! Kom igen! Snälla, hjälp oss! Det är okej, bara byt spår. Superkattfart! Kattpojken håller sig lugn och följer planen för att rädda sina vänner. Ta det lugnt bara. Kattpojken är tillbaks och han är helt avslappnad, precis som Mäster Fang. Superkattfart! Avstigning för samtliga passagerare. Oj, det där var en riktig tur. Tack för att du räddade oss. Varsågod. Och jag är så ledsen att jag blev arg på er förut. Det var jätteelakt av mig. Det är okej. Den riktiga kattpojken är tillbaks. Tack hörni. Och jag har en idé. Nattninjan och mininjorna kanske misslyckas. Och då kanske de också blir arga. Kom igen, pyjamashjältar. Ta dem, robotar. Det är dags att bli en hjälte. Och låta er hjälpa till nu. Superkattbarn. Hjälp mig besegra Romeo och bli roligare om ni är superhjältar. Amanda, hon blir... Ugly! Jens, han blir... Pyjamashjältarna! Vi behöver komma åt Romeos superdator. Om vi stoppar den, stoppar vi robotarna. Nu kör vi! Gå och hjälp de andra robotarna, robotkatten! Nej! Vilka av er är de riktiga Gecko och Ugglis? Jag är den riktiga Ugglis. Jag är den riktiga Gecko. Det är jag. Nej, det är jag! Vad ska du göra nu då, kattlådepojken? Du vet inte vem som är vem. Dina robotar kanske har superkrafter, men de är inte vänner som vi är. Ugglis, Gecko, fånga! Ja! Sparkande runda! Snurrande spin! Va? Du ser, Romeo. Jag vet vem som är vem här. Redo för vår speciella grej? Ja! Stoppa dem! Bara men gör så stoppa dem! Min kraftfältskraft. Ingen kommer in i min lya. Och ingen tar min månskulptur ifrån mig. För att den är min. Min! Ha! Du kommer inte ha den länge. Måntjejen, du vinner. Statyn är din. Vi går nu. Jag visste att ni skulle förstå mig till slut. Men Gecko då? Du befriar honom och får tillbaka min staty. Du ska bara springa ner för brandtrappan och sen tillbaka upp där inne och komma ut ur den dörren, okej? Okay? Om du tror det fungerar så. Kör, kattpojken! Nu! Det är över, måntjejen! Ödlepojken och kissekatten är min månlya de med. De blir utmärkta statyer. Och nu, Ugglis utan vänner. Vill du också bli en möbel i min månlya nu? Dags att bli en hjälte, antar jag. Okej, jag ger den verkligen till dig. Ivar, månstatyn är din. Men släpp Gecko och kattpojken nu. Så du menar att den är min? Att ha för evigt? Ja, att ha för evigt. Kan du släppa mina vänner nu? Nej. Nej, men... Vad? Har du glömt att jag är skurk, va? Nu,
tänker jag göra klart min pyjamashjältestatysamling! Ugglis!